Dikt nummer 103, slutet. Spermobil i vansinnesfärd, kurva tvär i full karriär mot pervostupet far. Fall så högt, se hur den vackra spermaklumpen landar i perfektion. Se de stora klötterna, doften av den sanna kärleken till ren och inomäktenskapliga tillit. Med dildos, bibel och brunklad i näve, uppståndelsen är kommen. Halleluja, halleluja, till pervriket nu färden bär. Ljuset i bögtunneln brunt och klart. Snart är sista kladdiga smörjelsen så nära, så nära. Då ska kuken få sitt av Guds vänstra hand.